Oh, I thought the wrong ground brush. Please close the gate. Jävlar vad du skakar. Han gick fem gånger. Jag kanske ska gömma kameran. Let's go down, thank you. Va? Shit, vad är det som skakar? Nästa test. Du ska få höra sin galen här uppe. Jag på insidan här då. Försiktigt, det är grind att det här är. Vänta, en sekund. Nu kommer den knäckas uppåt. Glad påsk! Det är hans hjärtats dag idag. Jag menar det. Där har jag. Okej. Man blir alltid lika snopen när det här händer. Nu har vi testat grinden i alla fall. Nej. En funktion. Stoppknapp. Nu stoppknapp. Ta en evighet och återstart.